welcome back to a new vlog. It is Monday today, and as you probably can tell from the title, today I'm filming another Swedish speaking vlog. I have posted, I think, one other Swedish speaking vlog, and that was over 6 months ago, but I have received a lot of requests for me to film another one, so I thought, why not film one today? There will, of course, be subtitles, so if you don't understand Swedish, don't forget to turn them on. But yeah, I hope you enjoy, and now let's switch the language. Så som sagt, idag ska jag filma en till svensktalande vlogg. Jag har sagt till mig själv att jag ska filma en ny svensk vlogg hur länge som helst. Men jag har dragit ut på det för att sist tog det så lång tid att redigera all caption, eller vad heter det på svenska? Subtitles, text. Så jag har bara skjutit på det hela tiden, men idag ska jag äntligen filma en svensk video. Jag fick lite kommentarer i min förra svenska video att jag pratar väldigt fort, och jag vet att jag pratar väldigt fort, men det är bara så jag pratar naturligt. Men jag ska verkligen försöka att prata lite långsammare den här gången, för att det var väldigt många som sa att de kollade på min video som försökte lära sig svenska, så det hjälpte inte riktigt att jag pratade så fort. Så som sagt, jag ska verkligen försöka prata lite långsammare den här gången. Så ja, jag hoppas att ni hänger med i språket, men om inte så finns det som sagt captions. Jag ska i alla fall sätta igång med min dag nu. Jag skulle gå till gymmet, men jag känner att jag är lite hungrig, så jag ska göra lite frukost först. Jag tänker att jag ska göra lite gröt och sen går vi och tränar. Jag älskar att göra havregrynsgröt på spisen. Ibland gör jag overnight oats, ibland i mikron om jag är lat, men det absolut godaste sättet jag vet är på spisen. Jag brukar alltid ha i lite frysta blåbär också. Och ett måste är såklart lite kanel. Eller jag har ganska mycket kanel, för jag älskar kanel. Så här blev min gröt. Kanske inte ser jättegott ut, men smakar 10 av 10. Det här är min frukost varje morgon, kommer aldrig tröttna. Har alltid på lite banan och jordnötssmör. Och jag älskar verkligen att ha i blåbär i gröten när man har det på spisen. Så gott, ni måste testa om ni inte har gjort det. Men ja, jag ska äta min frukost och sen går vi och tränar. Min träningsoutfit idag är en hel svart outfit. Jag har bara på mig ett par leggings från Sencore. Älskar dem. Kan länka dem i beskrivningen. Och sen har jag bara en långärmad tröja från MK Lifestyle. Det är Mimi Kapells träningskläder, om ni vet vem Mimi är. Hon är en personlig tränare, influencer, mamma, älskar henne. Så jag har bara hennes tröja på mig, och sen har jag även börjat använda min Apple Watch igen. Ja, again. Igen menar jag. Blandar svenska och engelska. Jag har börjat använda min Apple Watch igen för att jag gillar att se hur många steg jag går varje dag. Och jag vet inte, det motiverar mig lite att gå minst 10 000 steg om dagen. Så klockan är på idag, men ja, this is the outfit. Jag kommer säkert blanda språket i den här videon, men ni får bara acceptera det. Från duschen, och nu ska jag sminka mig lite för att jag ska åka upp på stan. Jag måste lämna tillbaka en jacka och en tröja. Sen vill jag också gå in på H&M, på Zara och på Brandy Melville. För jag ska kolla på lite grejer som jag har sett online. Så jag hoppas att det finns en butik så jag kan testa först. För att det är så typiskt mig att beställa massa grejer och sen måste jag skicka tillbaka och behöva krångla. Så förhoppningsvis så finns allting i butik så jag slipper beställa. Det vill bli en
svart outfit idag. För jag vill ha på mig min nya kappa. Den är från H&M. Så jag har bara en svart stickad tröja under. Och ett par leggings från Lululemon. Jag skulle egentligen ta på mig jeans. Men jag tror att jag ska testa jeans. Och jag orkar inte ta av och ta på och ta av och ta på. Så det fick bli ett par leggings idag. Och sen ett par svarta Uggs. Jag tänkte även använda min Louis-väska idag, för den här väskan har inte jag använt på, jag vet inte hur länge, men jag tyckte den var ganska fin till den här outfiten. Och självklart ett par solisar, för det är sol ute, det stod att det skulle regna idag, men det är strålande sol, så jag är faktiskt på toppen humör. Jag tänkte att jag skulle vara duktig och gå upp på stan, men... jag orkar ärligt talat inte att gå. Det är inte långt, det tar kanske 20 minuter. Men nej, jag tror att jag tar skotern ändå. Så jag tänkte visa vad jag köpte. Jag vet ärligt talat inte varför jag plågar mig själv med att åka upp på stan. Jag vet att jag avskyr att vara på stan. Det är alltid så mycket folk och jag... nej, jag klarar verkligen inte av att vara i stan här i Stockholm. Så jag ska verkligen stick to online shopping. Men jag hittade i alla fall några grejer. Så på H&M så köpte jag den här kjolen. Den har något typ av mönster. Om ni ser det. Tyckte den var så söt. Men jag glömde att köpa strumpbyxor. Så jag kan inte använda den här. Men jag ska köpa strumpbyxor. Så att jag kan använda kjolen. Men jag tyckte den var så gullig och perfekt. Att ha med typ en tjock tröja. Typ den här. Jättefint. Så den köpte jag inne på H&M. Och sen på Zara så hittade jag ingenting av det jag ville ha. Förutom den här tröjan. Och jag tycker den här tröjan är så fin och jag är så glad att de hade den här, för att jag testade den och jag köpte faktiskt en storlek medium, för jag ville ha den lite mer loose, och hade jag köpt den online så hade jag nog beställt extra small eller small, så jag är väldigt glad att de hade den här så jag kunde testa. Men jag tyckte den var så fin, jättebra till hösten och vintern. Och sen så var jag inne på Brandy Melville. Och fun fact, jag har faktiskt jobbat för Brandy Melville, eller deras online department. Jag har faktiskt jobbat för Zara också, kommer jag på nu. Jag saknar att ha Zara discount och Brandy Melville discount. Men jag älskar Brandy för de har jättebra basic grejer. Så jag köpte bara ett vanligt svart kroppat linne. Och sen köpte jag den här långärmade tröjan. Också jättebra basic tröja att ha under tjocktröjor och sånt. Sen köpte jag en liknande, så en till långärmad. Men den här är randig, grå svart randig, och den är så skön. Älskar det här materialet. Och sist så köpte jag en vit kroppad hoodie. Har den här i typ alla färger, men jag hade ingen i vit, så det fick bli en vit också. Och sen sista affären jag var inne på, eller sista affären som jag hittade någonting på, var Lululemon. Och där köpte jag bara ett par svarta leggings. Mina absoluta favoriter när det kommer till träning. Det är deras Wonder Train. Jag älskar deras Aligns, men för träning och liksom working out så gillar jag Wonder Train. Så bara ett helt vanliga svarta. Så det var allt jag hittade på stan. Och sen nu ska jag ändå lägga en online beställning för allt annat. Så jag hade egentligen kunnat köpt allt online. Men jag är glad att jag kunde testa och hittade lite i alla fall. Jag fick precis ett paket från Boost med skor som jag har köpt. Så först hade jag beställt de här svarta stövlarna från Vagabond. Bara ett par vanliga höga. Jag vet inte om de syns så bra. Men vanliga svarta
svarta läderstövlar. Men de här var tyvärr för små, så jag måste skicka tillbaka dem. Jag fattar inte, jag tror helt ärligt att mina fötter har växt. Jag vet inte om fötter kan växa i vuxen ålder, men min vanliga storlek passar inte mig längre. Så de här måste jag tyvärr skicka tillbaka. Vet inte om jag ska beställa en storlek större, för det känns som att skaftet kommer bli för stort. Vi får se. Men sen köpte jag även ett par Uggs, och jag är så taggad på de här, för att de här har varit överallt på hela min TikTok. Alltså varenda människa på min TikTok äger de här skorna. Och jag älskar ju Uggs. Jag har ett par svarta som jag har på mig hela tiden. Men just de här som är ultra mini, de är alltså all over the place. All over my for you page. Så jag var bara tvungen att köpa dem. Och jag tycker de är så fina. De här passade mig dock. Men Uggs brukar ju säga att man ska gå upp en stor liksom. Det kanske var därför. Men älskar, älskar, älskar de här. Jag tror att det är chestnut färg. Och sen ultra mini. Mina svarta är ju vanliga minis. Så de är lite högre. Men jag tycker de är så fina. Så ja, tyvärr blir det. Skicka tillbaka på dem. Men de här ska jag helt klart behålla. Tänkte göra ett litet snack. Och jag kollade precis på Alice Stenlöf. New York vlogg, och hon åt riskakor med Philadelphia och avokado, och jag blev så sugen på det, så nu tänkte jag göra exakt samma. Jag har precis bytt kläder för att jag och Mike ska faktiskt ut och äta ikväll. Vi ska till Asian Post Office och jag är supertaggad för jag har alltid velat äta där. Så vi ska dit ikväll. Jag har bara tagit på mig en helt svart outfit, eller helt svart, men svarta byxor, ett svart linne och sen en beige kavaj. Mike är inte hemma än, han är hemma om typ 10 minuter. Så jag tänker att jag ska locka håret lite och göra lite ögonmake innan vi drar. Prata svenska. Asian Post Office. August. Recommend, recommend. Det börjar bli så kallt i Sverige. Vi tänkte gå hem, men det är lite kyligt. Så nu väntar vi på en Uber. Eller en Bolt. It's cold. It's very cold.